Framförallt är det ju platsen såklart. Det är en unik plats i Växjö, helt nere vid Tummen och stranden. Läget vid Tummen och Tummens nya park gav vi oss stora möjligheter att jobba med utsikter från lägenheterna, från balkonger och vardagsrummen. Man vill bygga riktig stad med allt vad det innebär, inte bara boende utan också service och funktioner som stödjer ett riktigt stadsliv. Det faktum att vi ligger precis vid universitetet gör ju också att vi har en blandning av bostadsfunktioner. Vi har hyresrätter, bostadsrätter och ett antal studentlägenheter. Jag vill ju alltid åstadkomma en karaktärsfull arkitektur som tar utgångspunkt i platsen och de kvaliteter som finns där. Det viktigaste för mig som arkitekt är ju att man upplever att det här är en träkonstruktion. I fasaden, inne i lägenheterna, ute på balkonger. Vi vill att man ska känna att det finns trä, att man ska dofta trä, att man ska kunna luta sig mot en massiv trävägg och känna att det här är kvalitet.